Vilken superkraft skulle ni välja? Jaha. Jag vill kunna hila saker. Att jag kan, då kan man hila brustna hjärtan, man kan hila någon sår, man kan hila människor liksom. Det är det. Vad vill du ha för superkraft? Styra tiden. Varför? Nej, men kanske spola tillbaka lite eller pausa. Kanske inte spola fram, men... Men du vill tillbaka tiden? Ja, kanske någon gång. Återuppleva någonting.